god, what a life. Walla man! Ah, shit, vänta, jag ser kommentarerna nu. Jävlar, de poppar upp. Vänta, syns det? Då kör vi. Tick tock. Hey Siri, find me a boyfriend. Okay. Jag är typ mitt i storyn. I början så följer man efter en tjej, alltså det är fett läskigt. Ja, ah, okej. Okay. Så nu kör vi alltså det är läskigare än vad det säkert ser ut. Det är någon sån unge. Eastbound. Så. Okej, okay, nu ska vi se här. Hallå? Jag glömde mig. Okej, så. Ja, mannen. Det här är fan läskigt, alltså. Är det en person? Nej. Jag glömde man gör så mycket. Vänta, hade vi ficklampa? Fuck, just the wild of the clamp. Lägger han en fet tab där? Ja. This way. Ah, tack. Buddy. Oh god, he's coming. Don't look at him, buddy. Don't look. He knows. He knows everything. You can't. He's here. Run. Run, buddy. Run! What the fuck? Ah, jag får. Chilla. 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 Vad jävlar. Fan, han har inte borstat tänderna på länge alltså. Alltså, vad jag säger i det här spelet alltså. Jag har kört det fett länge, flera timmar. Jag vet inte så mycket det. We back here, us. Fuck. Eller? Ja, jag gick åt det hållet förut. Ja, för att vi går här då. Tänker på att det inte slösar för batteriet. There's only one way, alltså. Vad står det här? Lost and found. Jag är tjock snygg i det här spelet, alltså. There's so much shadow and oppression and lies and confusion. If we were given the truth of what it really means to be a sexually embodied individual, and those at the top that are making all this money from feeding us this archetype of control, if people aren't awake in their own sexual essence, they're more easily controlled. Well, I guess we går in här alltså. Så alltså det här är det värsta med spelet, det blir så svart när man vänder sig. Holy fuck. Okej, okay, man gör din jävla guacamole alltså. Kom tillbaks för det känns att det här det blir chalk scary. Jag menar det här spelet har varit läskigt. Oh, what the fuck, fett trippy. Oh my god.
die. What the fuck? You. What the fuck? Lever det här eller? Alltså. Det här får fan ni bestämma vart jag ska gå. Ska jag gå vänster? Dit och... Jävlar! Holy fuck! Mannen! Ja, tack. Tack. Jag tror jag går vänster alltså. Åh, mitt hjärta. Nej, jag vill inte gå här. Fuck, jag kan ju gå. Ja, du sa vänster så. Jopp, värsta trippy shit. Fuck. Lata! Fucking move. Oh, guess we go back. Nu kommer något hända, eller hur? Ska jag... Okay, boys. Guess we go down here. Dead horse, but don't look. Have another sandwich. Don't look at it. The sky is so blue. Oh wow, the flowers. Don't look at it. I said, this is such a perfect. Yes, the flies are now gone. Huh? Kommer den åka mot mig? Hallå? Oh. Nu är det. Oh, jävlar! Fucking shit. Att det var olika håll. Gå bara hit. Brann det här. He was there at the end. Skiten. Ändå. Fucking shit. Alltså mannen. Jävlar, avokaden så hård. Hoppas du inte liksom hoppar till och bara... Jag hör ljud!
I don't like. Kan jag få lite avokado? Så det... Varför är det så jävla tyst? Det betyder att något kommer hända. Det låter som att någon är bakom mig. Kolla, innan i spelet så finns det någon så här liten snubbe som var typ värsta getmasken på huvudet. Och han är typ naken. Och det låter som att det är han. Ja. What the fuck? Nej! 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 Man, where we at? Get the fuck out of my room and play Minecraft! Varför åker jag ner? Oh my lord. What the fuck? Trippy alltså. Northbound, southbound. Kollar north först alltså. Okej. Okay. Det här funkar inte. What happened? Lägg dem ner. Ta den här. What the I had to kill his link. I just took a stick and I immobilized her neck and then another stick in her head. Man, and I cried a lot. I cried a lot. I said, oh my god, I'm sorry. Why would you say that? Like, you put me in such an uncomfortable situation. Like, you know I'm not happy. You know I'm trying. In this limit space, you feel limit, but at the same time, you are so free from everything. Bro.